464. Fotoner med energin 50 kilo elektronvolt Compton sprids mot en elektron. Elektronen får hastigheten 25 megameter per sekund. Hur mycket ändras fotonens riktning? Ja, det finns en bra bild i boken. Så ut så här. Den beskriver Compton-spridningen. Så vi har den inkommande fotonen. Och sen så träffar den en elektron. Och då sprids den. Den får en viss vinkel. Alfa. Och då har den också ändrat sin energi. HC genom lambda är ju energin hos fotonen. Och de här grejerna kommer vi kunna räkna ut. Eftersom dels så får vi hur stor energi fotonen har från början. Det är denna här. Det där är 50 kilo elektronvolt. Den är klar. Vi får också veta hur mycket energi elektronen får. Den får den här hastigheten. Det betyder att den EK, den är ju motsvarande hastigheten 25 megameter. Så då kan vi bestämma det med MV2 genom 2. Så subtraherar vi det från fotonen. Och då kan vi sedan beräkna den nya våglängden. Och formeln för Compton-spridningen, den var ju då lambda 2, alltså den här spridda våglängden, minus den våglängden hade från början, lambda 1. Den är då H genom MC multiplicerat med den här faktorn 1 minus cosinus alfa. Där alfa är fotonspridningsvinkeln. Alltså inte den vinkel som elektronen har, inte den där. Fi heter den. Så vi har en plan. Vi kan väl börja med att beräkna den energi som fotonen har innan den träffar elektronen. Vi vet ju att den är 50 kilo elektronvolt. Så att det vi kan säga är att HC dividerat med lambda 1 är lika med 50 gånger 10 på 3 elektronvolt. Och det kan vi översätta till joule. Vi behöver ha joule när vi använder formler, för formler utnyttjar S-enheter. God regel. 1,602 gånger 10 till minus 19. Och det här blir ungefär 8 gånger 10 till minus 15 joule. Och ur detta så kan vi ju nu bestämma den första delen i Compton-formen, lambda 1. Så lambda 1, vilken den våglängd som fotonen har, den får vi ju genom att ta HC genom den här 8,0 gånger 10 till minus 15. Så okej, vi gör det. Jag skriver upp det. Det är HC dividerat med 8 gånger 10 till minus 15. Det här kommer då vara lika med, om vi stoppar in de siffrorna så får vi det till 2,48 gånger 10 upphöjt till minus 11 meter. Nästa steg det är att vi kan också bestämma den kinetiska energi som elektronen får. Den är ju, har ju hastigheten 25 megameter per sekund. Så EK, den är då lika med MV kvadrat genom 2. Och det vet vi. Den är 9,1 gånger 10 till minus 31 kilo för elektronmassan. Hastigheten är 25 megameter. 25 gånger 10 till 6, så får vi kvadrera det. Så dividerar med 2. Och då får vi fram den energin. Och den är 2,84 gånger 10 till minus 16 joule. Och sen subtraherar vi de här. Vi subtraherar den här energin som den inkommande fotonen hade med den energi som elektronen får. Och kvar får vi då den energi som fotonen har efter kollisionen med elektronen. Så det betyder att vi har ett HC dividerat med lambda 2. Den är då lika med det vi hade från början. 8 gånger 10 till minus 15 minus 2,84 gånger 10 till minus 16. Och sen så ur detta så löser vi ut lambda 2. Och lambda 2 kommer då att bli lika med, vad fick vi det till? 2,58 gånger 10 till minus 11 meter. Så det har hänt lite grann. 2,48 och nu är den lite längre. 2,58, det vill säga den har tappat energi. Och nu kan vi bestämma, lösa ut alfa ur detta. För nu har vi både, vi har lambda 1 och vi har lambda 2. De är kända. Och H
M och C. Det är konstanter, de har vi. Så vi kan lösa ut alfa nu. Och gör vi det. Gör vi den algebran. Så får vi att den här vinkeln alfa blir ungefär 51 grader. Så en rejäl spridning.